Så någonstans skulle vi ordna en finsk fest en gång, och så kallar vi det en finsk disco bara, på skoj. Och så föddes klubben då. Hur kommer det sig att finsk disco har blivit så populärt här i Stockholm, tror du? Jag tror att det beror på att folk kommer dit som är i alla åldrar. Det är liksom 20-åringar och massa 70-åriga tanter som heter Sirpa. Och därför blir det liksom en avslappnad, rolig stämning, för att det är väldigt åldersintegrerad klubb dit folk kommer för att dansa från sekund ett. Har disco någon betydelse för hälsan, tror du? Speciellt den psykiska hälsan? Ja, jag tror att man mår bra av att vara liksom kollektivt tillsammans och lyssna på en låt och inte ens behöva prata, utan bara uttrycka sig med sin kropp och släppa loss och liksom svettas och endorfiner. Jag tror att man mår väldigt bra. Kanske inte vanligt disco, men väldigt mycket av finsk disco. Nej, all dans. Nu tror jag det är många som är väldigt spända på att se det här och få ta del av det. Hur går man tillväga då om man blir sugen på finsk disco? Nu ska vi ha ett litet disco här på Götgatan, tre låtar tror jag vi ska spela, men så jag hoppas alla dansar. Men annars så har vi klubbar ibland, man kan följa oss på till exempel Instagram eller Facebook, så annonserar vi. Jag tror nästa disco är 26 oktober, som vårt höstdisco som vi har. Härligt! Har du något som du vill tillägga som jag har missat? Det finns ett diskoradioprogram som går på lördagar som heter Disco på finska, som man kan lyssna på i Sveriges Radio Play. Så det är kul om man vill lyssna på disco hemma. Härligt. Ja, men då tar vi och kör igång. Jag vill se alla här på Götgatan dansa disco. Ni där hemma får gärna ta på era dansskor. Filma er gärna. Lägg ut på sociala medier. Så kör vi igång. Yes. Joka pelätyn kungfun taitaa, voi estää kaikki voittaa. Lyöt rikki vaikka kivistä aitaa, sua kaikki kunnioittaa. Muuta puolustusta ei, mä tarvi kuin vain sen. Thank you.
Fantastiskt. Hey!
SVT, när ni var i Medborgarplatsen. Om det ligger kvar på SVT så finns det, ja. Det är bättre att kolla på YouTube på den här Finnish Disco Dancing-videon. Den är rolig. Okay, okay. Ja, så lär man sig också. Det är en instruktionsvideo från 70-talet. Mm. Men det lite roliga är ju att det är vår producent som är med i finsk TV och dansar häcken av sig. Ja, det var allt vi bjöd på idag. Till alla som har lyssnat. Vi tackar också Radio Total Normals fantastiska redaktion. Nästa livesändning blir tyvärr först, inte först 10 oktober. Ni kommer sakna oss, jag vet, men håll ut. Vi kommer lägga ut fina specialprogram under tiden och vips så jag har tiden gått. Ni kan också lyssna på oss på www.radiototalnormal.se. Där finns alla våra program samlade och du kan även lyssna på oss där poddar finns. Radio Total Normal drivs av mediehuset Fanzigo med stöd av Socialstyrelsen, Fountain House Stockholm och ABF. Tekniker idag var Johan Hörnqvist. Producent Malin Jakobsson. Och jag som har haft er äran att vara er programledare heter Anna Andrén. Tack så mycket för att ni lyssnade och vi hörs igen.